Ett sketchprogram med prisbelönt statlig människohumor. Så beskriver i alla fall Varanteatern sin nya tv-serie i 8 avsnitt som är under inspelning och kommer i Sveriges Television i höst. Ja, Varan-TV är ett flöde av idéer som kastas över tittaren. Vi har samlat här idag för att ta över världen. Inget våld överhuvudtaget. Det är bytt mot naket. Och det kommer nog ta lite tid att vänja sig vid. Men när man väl har gjort det så kommer man tycka det är härligt. Jag tycker gör man det med glimten i ögat så tycker jag det kan vara okej att göra vissa saker. Det mesta är nytt i nya Varan-TV. Men de två poliserna Bill och Bull Åkesson är kvar sedan förra serien. Och det är inte precis några machokillar. Vad tror du det är för någonting? Jag vet inte. Pistol kanske. Oh! Ja, det var det. Ja, de pratar om vem som ska köra bilen och vem som ska laga kaffet och om det och sådär. Hej, hej. Ska vi leka? Ja, jag känner ett par poliser. De såg för och sa precis så är det. Så jag tror vi har hittat väldigt rätt. Österlenpoeterna Tord Yvel och Romeo Olsson är andra återkommande figurer, liksom soulkocken Christer Kök och handbollslandslagets förbundskapten Bengt Johansson. I vilket fall, glöm inte att man bara får ta 3 steg innan man måste släppa bollen. Jag heter Bengt Johansson och ni tittar på Sveriges Television. Hej då! Ett tag kvar innan Varan-TV drar igång här i Sveriges Television. Och det är 25 minuter kvar innan kvällens långfilm börjar här i ettan. Det är det polska dramat The Silent Touch från 1992 som handlar om en kompositör som dragit sig tillbaka men som sakta övertalas att börja komponera igen. Max von Sydow har huvudrollen klockan 22:25. Fram till dess slår vi sällskap med Seinfeld.